Passa på. Något mål måste jag få göra. Ja, du får göra mål. Jag är läskigt. Jag är läskig. Fly. Jag blåser raketer och sådana blåa tärningar. Stolpe in. Jag är... Ta den andra bollen först. Nej, det där var bättre. Men ta den andra först. Stolpe in, nej. Oj, fan. Är det inte rätt för mig? Slog du dig? Nej. Nej, bra. Jag plockar lite gräs innan vi smakar gräs. Nej tack. Gillar du inte gräs? Nej. Jag grillar dem. Nej tack. Varför inte? Nej, inget gräs idag. Va? Inte gräs till middag? Nej tack.